Vrida på en kran. Tänk att bara kunna vrida på en kran. Vrida på en kran. Lyssna. Se, har du någon gång tänkt på vattensituationen? Sånt man tar för givet här i civilisationen. På landet eller inne i stan, vill man ha vatten så kan man bara vrida på en kran. Sjung vatten man också. Vrida på en kran.